För att avsluta kedjan så behöver du en ring av samma storlek som du använder till kedjan och en lite mindre ring som du kan fästa låset i. Ta den lilla ringen och fäst genom ena änden utav din färdiga kedja. Genom båda ringarna och innan du stänger den hänger du även på låset. Här gäller det att vara noga och stänga den lilla ringen ordentligt så inte låset trillar bort. I andra änden tar du nu den kvarvarande ringen och fäster den genom de två sista ringarna. Den ringen bör vara tillräckligt liten så att låset kan knäppas om den. Knäpp ihop kedjan och ditt armband är färdigt.